till våran musiklag. Tjena jobbar allihopa. Vi är på Idol. Så här i chokladligruppen. Så här. Okej. Ja, det är lite dålig kamera också. Vad då? Men bra, vi har fått med våra bild. Oj, den är okej. Vi fick inte sjunga en låt. För det. Vi svarar för er. Vi tänkte sjunga den låten som vi gjorde på våra Idol-audition. Ja, för att lyssna på jag hör. Oj, så. Men it's coming for you. Hon är inte med, men as you can do. I don't know where you're going. Visst var det? Vi har liksom skrivit här Det är typ 5 timmar. Ja, det är inte bra rätt. Sen bara precis. Men någon gång kan vi lägga in. Men det lovar bli bättre när vi är viktiga kändisar. Ja, men det är ju redan så vi kan lägga in en liten video imorgon på när vi sjunger verkligen. I Kesseldagen. Eller i Grönlund. Vi ses snart. Puss.